Hisan. Ja, då tänkte vi prata lite om hur man e-handlar säkert. Och det finns egentligen ingen garanti, skulle jag väl börja med att säga, att sidan du besöker är säker eller företaget som du eventuellt ska göra affärer med har rent mjöl i påsen, om man säger. Men vi tänkte att vi skulle försöka göra det lite lättare för dig om vad du kan tänka på när du är ute och e-handlar helt enkelt. Ska vi byta bild här. Till att börja med, alltså stalltipset, googla. Har man råkat ut för någonting, alltså det sköna med internet ska vi väl säga att om man är förbannad eller om man har råkat ut för någonting, då skriver man gärna av sig. Så att googla företaget är alltid att föredra. Säg att du ska handla, du hittar en produkt på nätet, vi säger ett par sneakers, och sen så kostar det ett jättebra pris och så tänker du att nej, men det här är ju mycket bättre än den här legitima e-handlaren, eller man ska säga det här välkända företaget, låt säga Adidas. Du har hittat en annan sajt som säljer skorna för kanske 200 kronor billigare. Om du då googlar företagsnamnet, är det fler som har drabbats, så är det garanterat någon som har skrivit att man har blivit lurad av företaget. Så det är ett väldigt bra tips att just googla. Jag skulle också säga att använda jämförelsesajter. Vad finns det om du tittar på skorna generellt? Ligger din normal prisklass för skorna? Är det väldigt, väldigt lågt pris på det? Vad säger andra företag om produkten i fråga? Sen skulle jag säga företag. Det jag sagt nu handlar väl framförallt om hemsidan du besöker. Sen handlar det om företaget i fråga som ligger bakom hemsidan. Om du tänker så här. Samma sak här, du kan googla eller du kan kolla på alla bolag om det är ett svenskt företag. Vad är det för slags företag? Alla bolag är en bra tjänst som säger ganska mycket och ganska fort. Finns det liksom, om du tittar på företaget, var bor företaget? En del drägliga bolag bor i en postbox till exempel. Det känns ju inte seriöst. När bildades bolaget? När trädde bolagsmännen in i företaget? Har allt detta typ skett för en kvart sedan, säger vi, så är det också tecken på att företaget bakom inte kanske, att allt inte står rätt till. Sen har vi det här med hänglåset som folk pratar om, det här SSL-certifikatet. Jag skulle inte säga att det är en fullständig garanti för att sidan är säkert, men vi vill att det ska vara liksom HTTPS istället för HTTP. För det visar ändå på att det är liksom en krypterad sida. Sen visst, det finns även risker med det, men jag skulle säga att stalltipset är att titta efter hänglåset och titta efter HTTPS. Sen finns det även det här som min kära kollega kommer komma in på, att titta efter kvalitetsmärkningar. Och ett exempel vi då såklart kommer ta upp, det är då Trygg e-handel, som jag tänker att Ann ska få berätta lite mer om. Ja, och det är ju då en trygghetscertifiering som får dig som konsument att känna dig lite tryggare. Så ser man den här certifieringen på en webbplats, så är det en liten garant för att vi har kontrollerat den. Trygg e-handel granskar allmänna villkor och ser till att e-handlaren uppfyller informationskraven. Tittar även på kassans flöde. Villkoren då och de krav som Trygg e-handel ställer, de är grundade på konsumenträttslig lagstiftning. Vi tittar bland annat på ångerrättsvillkor så att du får den information som du har rätt till och utöva dina rättigheter. Likadant för reklamation. Om en vara till exempel är sönder eller defekt eller går sönder efter det att du har mottagit varan, så har du rätt att höra av dig till säljaren igen. Vi tittar även på vilka rättigheter du har gällande GDPR, integritet, hur dina uppgifter behandlas på nätet och hos den specifika e-handlaren. Och är det så att det mot förmodan skulle vara så att ett köp kanske inte går riktigt rätt till, eller att du kanske inte får din leverans eller liknande, så är vårt tips alltid att ta kontakt med e-handlaren först. Men man kan även vända sig till Trygg e-handel om det är så att det här företaget har vår logotyp på sin hemsida, så ser vi över ärendet. Ibland är det tyvärr så att e-handlare olovligen använder Trygg e-handels logotyp, och då får man jättegärna också tipsa oss om det. Och hur man hittar vilka som är certifierade av Trygg e-handel, då kan man logga in på trygghandel.se och dubbelkolla det. Det är också viktigt att tänka på leveransalternativ när man handlar från nätet, och framförallt kanske då när det är utomlands. Men det finns lite olika. När man till många idag e-handlare erbjuder leverans till dörren i olika former.
Är det så att man godkänner att hänga av varan på dörren så övergår risken av varan först när man har öppnat dörren och tagit in varan. Är det så att man till exempel däremot beställer en leverans till sin tomtgräns, då övergår risken och då äger man varan när transportören har satt av varan vid tomtgränsen. Vilket innebär att man kanske kan bli bestulen på varan eller liknande. Så det är viktigt att tänka på vilket leveransalternativ man använder utifrån vad det är för typ av vara man har köpt. Sen finns ju alltid brevlåda och postombud också. Och beroende på vad det är för typ av paket, brev eller paket, så krävs identifikation för att hämta ut dem där. När man då handlar utanför Sverige så är det dock lite mer man behöver ta hänsyn till och tänka på. Till exempel tillkommande avgifter i form av tull, moms. Det kan vara punktskatter i form av tillkommande alkoholskatt och tobak. Punktskatter är till för att man ska minska konsumtionen av vissa varor. Det kan också vara så att fraktalternativen och fraktkostnader läggs på i efterhand beroende på vilken typ av vara man köper. Och då kan det vara att man behöver ingå ett eget avtal med transportören. Så det är viktigt att tänka på att när man handlar till exempel på en svensk sida så är alla avgifter inräknade i slutbeloppet. Behöver inte vara så när man handlar utomlands. Det kan också vara så att din vara behöver deklareras med tullen då. Och där är det så att Tullverket har väldigt, väldigt bra information om det så att man vill handla från utlandet. Gåvor kan också behöva deklareras. Så det är viktigt att tänka på om man har anhöriga i utlandet att även de varorna kan hamna i tullen. Någonting som vi också bara punkterar en liten kommentar på, det är produktsäkerheten. Kolla gärna till exempel CE-märkningar när man handlar framförallt elektronik eller liknande från utlandet. I Sverige och EU har vi väldigt strikt lagstiftning kring detta och det är inte alltid man har det utanför Europa. Lämna över till Nina igen. Ja. Och innan jag byter bild så vill jag också bara säga en sak när jag pratade om det här tidigare med hur man kunde titta lite grann på företaget när jag sa lite grann kring titta var de har sin adress, när bolagsmännen klev in och liknande. Det här gäller också när man tittar på hemsidan vill jag förtydliga. Förutom att titta på det här HTTPS-certifikatet eller uppe liksom, så kan man också få ut en hel del av själva sidan. De riktigt dåliga sidorna har oftast dålig svenska, alltså det är dåligt översatt och de brister ofta i kontaktuppgifter. Så den vill jag också att man ska titta på när ni besöker hemsidan. Kan man komma i kontakt med företaget? Många erbjuder bara en chatt, men en chatt är alltid en chatt. Men jag skulle helst vilja att det liksom finns ett tydligt telefonnummer och hur man kommer i kontakt med kundtjänst. För att finns det inga kontaktuppgifter till kundtjänst, då är det lite svårt om man väl blir lurad att komma i kontakt med företaget i fråga. Jag glömde säga det, så jag ville bara poängtera det. Sen tänkte jag prata lite om de här betalningsalternativen som finns när man handlar på nätet. Det finns en uppsjö och jag tycker att man också när man besöker hemsidan ska vara noga med att titta vad erbjuder de för betalningsalternativ. Vissa kanske bara har kortbetalning, vi säger att det är ett företag i USA. Då är det bara kortbetalning, då har vi inte heller den här tvåstegsverifieringen kanske. Vi med hjälp av BankID till exempel, eller så ska man betala via PayPal. De kanske inte står någonting om Visa, Mastercard och Swish och liknande. Jag tycker ändå att man ska leta efter lite sådana markeringar. Eller typ Klarna om vi tar ett exempel. Inte för att göra reklam, men Klarna kan ju också känna in en viss trygghetskänsla. Och sen så ska man ju välja på vilket sätt vill du betala för den här produkten. Vissa, som jag själv, kanske är så här att jag handlar en del under en månad och tycker det är ganska skönt att pengarna dras direkt. För jag vill inte ha det här i slutet på månaden att vad vi hade tydligen handlat. Men jag vill samtidigt punktera att betala mot faktura är ju en liten garanti på att du faktiskt liksom, du får ju dina varor innan betalning går iväg. Så att det är ju lite säkrare just att välja det alternativet om det finns en viss risk att du, alltså om du är orolig för att du inte ska få varorna. Känner du dig tveksam till sajten i övrigt, men att de erbjuder faktura via Klarna till exempel, då kommer du i varje fall bli garanterad att där har du ditt paket, du kan öppna. Var de här sakerna jag beställde? Finns allting med? Check på den, då betalar jag. Så det är klart att det är en viss säkerhet med fakturaköp. Sen kan man ju välja att betala med kort, alltså Visa Mastercard.
Det kan ju vara bra på så sätt att det finns en del försäkringar som eventuellt kan gå in och täcka köpet. Båda aktörerna brukar ju ha en del inbyggda, framför allt om du ska köpa resor och liknande. Om du är risk för att bli av med bagaget eller förseningar och liknande, då finns det ju försäkringar som kan kliva in och täcka en del av detta. Dock måste man tänka på att vid kortköp så uppger ju du dina kortuppgifter. Så det beror lite på vad du är här. Det finns alltid en risk att kortuppgifter kommer på vift, och är man orolig för att kortuppgifter ska komma på vift, då kanske man hellre vill välja då direktbetalning via bank eller exempelvis Swish. För då uppger du inte dina kortuppgifter, utan då sker det ju en dragning från kontot, eller så då swishar du via telefonnumret. Så att det här är ett val man faktiskt får göra. Är man osäker skulle jag säga, betala mot faktura, för du vet i alla fall att du kan få dina produkter innan betalning går iväg. Och sen har vi det här med betalning i övrigt. Jag har så tjatat om detta innan, men jag tycker att man ska ha ett separat kort när man handlar på nätet. För att där du kan föra över en liten summa så använder du det i så fall om du är orolig. För skulle det vara så att de kommer över kortuppgifterna och du liksom har hela lönen på kontot, så är det större risk med det. Det är inte så att du skulle inte gått ut på stan med liksom hela löningen i plånboken och tyckte att det liksom kändes tryggt. Och på samma sak är det lite grann här. Att ha en begränsad summa på det kortet som du väljer att handla för skulle olyckan vara framme så är det inte lika mycket pengar man kan bli av med. Och sen tror jag att vi varit inne lite på det tidigare, men just det här med att spara kortuppgifter. Det är ingen bra idé. Jag vet att vi pratade om det, att man skulle ha ett säkert lösenord till sidan om det finns sajter där man har valt att spara sina kortuppgifter. Men jag skulle säga stalltipset, spara inte kortuppgifter på olika sajter du besöker. Jag vet att det kan vara väldigt smidigt att nästa gång du besöker sidan så går det mycket snabbare. Du kan liksom hoppa över det steget för att de har sparat kortuppgifterna. Men det är mycket känsligare för ett eventuellt intrång till exempel. Har du sparat kortuppgifterna så kan man ju liksom hämta dem på det sättet. Och jag vet att det är mycket större risk i de tjänsterna man har sparade kortuppgifter att bedragarna kommer över dem. Samma sak kan det ju vara en sån enkel sak om, nu hoppas jag att alla litar på sina kollegor, men är det någon annan som lånar din dator och har sparat kortuppgifterna på olika tjänster så sätter sig någon annan vid samma enhet så kan du också få åtkomst till just det här. Så att jag skulle råda er att inte spara kortuppgifter i appar eller på olika e-handelsplatser som man besöker, utan faktiskt lägga in dem manuellt när man väljer att handla där. Sen har vi det här med att prata med sin bank. Det är viktigt när det gäller kortet. Som sagt, vi har varit lite inne på det, men de flesta bankerna, eller jag skulle säga alla, har ju liksom olika säkerhetslösningar för kortet. Många har ju den här tjänsten idag att man kan öppna och stänga kortet, och där rekommenderar jag att man har kortet stängt. Har man kortet stängt så väljer man ju själv när man vill öppna upp det för köp, eventuellt utomlands då till exempel. Det funkar också så här att besöker du en e-handelsplats idag, där betalning går via tvåstegsverifiering, exempelvis via BankID, då är det liksom riskfritt, för att handlar du på den sidan och du slussas till BankID, då kommer du ju liksom få uppge din inloggning. Besöker du en sida till exempel då utanför Europa, säger vi, där man inte behöver tvåstegsverifiering utan att det räcker med kortuppgifterna, då är det mycket lättare för bedragarna. Men har du då stängt den funktionen, då kan man liksom inte handla. Så skulle jag välja idag att handla för en e-handelssajt i USA till exempel, som endast kräver kortuppgifter, då kommer inte köpet gå igenom. Då måste jag som manuellt gå in och öppna mitt kort först för att godkänna köpet. Och det är ju en viss säkerhet. Det är samma sak när man använder exempelvis geoblocking. Man kan ju spärra kortet för utlandsköp, och där kan man också välja regioner för när kortet ska vara öppet. Så att jag skulle säga, prata med banken, implementera de säkerhetslösningar som finns, om de inte ligger som default som vissa banker har gjort i dagsläget. Och sen så, som sagt, det här är en klyscha, men den gäller ju alltid. Om webbutiken eller företaget eller var du nu än handlar ifrån, butiken, webbshoppen, om erbjudandet liksom är för bra för att vara sant, då är det sannolikt inte sant. För att alltså, du kommer inte kunna köpa det. Kostar sneakers 1000 spänn på de flesta jämförelsesajter och du hittar ett företag som säljer dem för 200 spänn. Då känner jag att ja, kanske. Sannolikheten att du inte kommer få dem är ju betydligt högre. Så liksom sunt förnuft kommer du väldigt långt med i det här fallet. Och där var vi klara.
mycket. Ni kan få stå kvar så ska jag bara ta några frågor. Dels så kom det in några frågor från chatten nu, så jag tänkte börja med i alla fall en där. Är ett exempel PayPal en lämplig grej att använda vid utlandsköp för att känna sig tryggare? Eller hur ska man tänka där? Både jag skulle inte säga att det är något fel på PayPal i sig. Det är ju, den är ju anonym på det sättet att det är svårare att spår eller vad man ska säga. Men det är ju inget fel på PayPal i sig. Så att det kan man absolut använda och känna sig trygg med. Men blir det säkrare att använda PayPal eller om man skriver in kortuppgifterna direkt till exempel? Ja, det kan man ju. Det beror på vilken sajt du är på. Jag skulle ju, när du e-handlar utifrån att, visst går du in manuellt och öppnar kortet kontra att du använder PayPal. Svår fråga. Vågar inte riktigt säga. Nej. Men jag skulle inte säga att PayPal är osäkert. Absolut inte. Vad skönt. Eller vad, för det känns väldigt bekvämt där också att man kan handla på nätet. Men en fråga till dig då. Hur vanligt är det egentligen att man handlar av någon som inte är den de säger att de är? Eller hur vanligt är det med bedragare i de här situationerna? Liksom, på nätet? Jag skulle nog säga att det dessvärre är ganska vanligt. Sen finns det ju olika hur man blir lurad. Just annonsbedrägerier är en sak. Då kan det vara på marknadsplatser som Facebook och Blocket och allt vad vi nu har. Där har det blivit allt vanligare att man säljer saker som inte levereras. Okay. Men det är klart att det är vanligt. Alltså de här sidorna, fake-sidorna som säljer produkter, de poppar ju upp hela tiden. Så fort man stänger en så poppar det upp någon ny. Sen hur många som faktiskt liksom handlar för, det har jag inte statistik på. Nej, men absolut, det är ett problem. Så man får liksom, men med lite grundläggande så borde man kunna i många fall undvika. Men och sen då, om vi går över till den här märkningen, liksom trygg e-handel. Vad kommer det göra något? Kommer det liksom... Ja, men absolut. Det ökar ju kunskapen hos e-handlarna i att se till att man tillgodoser konsumentens rättigheter. Och det är en jättestor skillnad som vi har pratat lite grann om just med ångerrätt och reklamation. Att man vet, och det Nina pratade om innan gällande kontaktuppgifter på webbplatsen, att man vet att okej, är det någonting som inte stämmer så har jag någon att höra av mig till. Just det. Och det är viktigt utifrån konsumenträttsligt perspektiv att man känner sig trygg med att man har den rättigheten. För är det då en bedragare så struntar ju de i vilket. Ja. Då kan man ju handla eller någonting och det kan vara dels kan man vara att man inte får varan alls. Och sen kan det ju vara att man får någonting helt annat än det man faktiskt har beställt. Så att det är absolut att öka kunskapen hos e-handlarna. Just det, men och då bara om jag som konsument liksom kommer in och ser den här symbolen. Är inte det känns lite så som, är det inte ganska lätt att klippa och klistra in den någonstans bara och sen så har man satt den där? Eller hur funkar det? Och det är det. Och det är som sagt, det är en utmaning för oss. Därför är ett litet medskick att alltid kolla om det är tillsammans med det Nina har berättat om att är priserna orimliga, ser det ut att vara ett väldigt dåligt språkbruk. Det kan också vara precis som att certifieringsloggan är inklippt så kan även produktbilder vara inklippta. Produktinformationen kan vara undermålig. Tillsammans med alla de här parametrarna och som sagt om loggan då ser inklippt ut, då är min absoluta rekommendation att göra en liten sökning på om de faktiskt är certifierade. För det är absolut, man kan klippa och klistra ganska mycket. Sen är det också så att det finns ett skript kopplat till certifieringslogotypen, vilket innebär att man kan klicka på loggan och få upp ett skript. Men det är inget krav vi har att man måste använda det. Så därför så är det bäst att gå in på hemsidan. Jag fattar. Bara en sista grej då. Ni pratade om att man har ju vissa rättigheter om man känner att man har blivit lurad när man köpt något på nätet och sådär. Och jag tror att ni nämnde att det första man ska göra är att vända sig till e-handlaren och fråga vad det är som pågår. Liksom. Vad är nästa steg om man känner att man inte har fått ut något av det? Det kan vara att ta kontakt med betalningsleverantören. Det kan vara, precis som Nina också var inne på i början, att man googlar. Att om man inte har gjort det från början så kan det också vara tillfälle att göra det. Jämförelsesajter är det fler som har upplevt samma problem. Ibland blir det tokigt. Ibland kommer saker och ting fram lite sent och det kan vara av alla möjliga anledningar. Och det behöver inte vara någonting tokigt. Men om det är så att man har en känsla av det så är det att e-handlaren tar kontakt med dem. Kolla även jämförelsesajter. Är det fler som har upplevt samma problem som jag? Ta kontakt med betalningsleverantören och försöka stoppa eller i alla fall lämna in en reklamation om att man inte har fått varan. Och sen kan man ta kontakt med oss också om det är så att det är en certifierad e-handlare. Och då hjälper vi till lite. Kolla om det är någonting speciellt som har hänt. Okej.
Jag tänkte bara lägga till det. Tipset där, eftersom de här, om vi säger till exempel Klarna som har ett visst köpskydd, om man går via dem. Jag vill också tipsa om att de har ju också den att man kan ju välja som konsument om man vill att det tas bank-ID vid varje fakturaköp. Just alltså vid varje köp. Den måste man manuellt gå in i appen och liksom aktivera. Mm. Och har man aktiverat den så kan ju vid varje betalning så måste man verifiera med bank-ID. Och den tycker jag att alla bör aktivera, för då blir det mycket svårare att handla i någon annan persons namn. Det blir väl lite knepigare kanske att handla själv, men det är en smäll man får ta då. Nej, du får ju verifiera med bank-ID bara. Just det, och den, men jag tänker att det är lite förlegat att många pratar om att det blir ett extra steg, men jag kan tycka att det är lilla extra steget att bara slå in sin kod, lätt värt det. Det är värt det, ja. Ja, absolut. Eller vad skönt att höra det från er också. Är det något mer ni känner att ni vill liksom berätta om för våra tittare? Var uppmärksam, vårt tips tror jag. Var uppmärksam, ser det liksom inte så bra ut, så lyssna lite på magkänslan. Ja, och googla och jämför i tid, för att det är så många samtal vi får in där folk har tittat liksom efter de har blivit lurade. Och då inser de, aj då, det här var inte så bra. Och då känner man att om du bara tänker så här, undrar om det här, titta efter innan. Mm. För det finns många varningsklockor du liksom kan hålla utkik för innan du handlar på den här hemsidan, som du då kan göra att du kanske inte swishar iväg pengar och sen inte får någon produkt. Så tänk efter före. Tänk efter. Och är det för bra för att vara sant, så är det antagligen inte sant heller. Nej. Skulle jag säga. Toppen. Stort tack för att ni kom hit och berättade om det här. Tack.